Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Satisfactory igen, update 4. Visst, det är typ hyfsat okej med ström och sånt än så länge, men borde kanske börja tänka på att utöka det lite mer. Och sen visade jag ju inte riktigt hur jag hade gjort här. Tills jag låser upp. Jag vet inte ens vad det finns. Hur många miners det finns. Men vi har ju Mark 2 nu. Och kör det ganska simpelt tills man låser upp lite bättre miners och sånt. Så detta kan man ju bygga ut ganska så lätt. För det är en våning per miner där borta. Sen så har jag bara hållit på att småpilla lite med detta. Jag har flyttat detta lite mer åt sidan så att det inte är så nära väggen och sånt där skit. Så man kan bygga vägg och sånt. Och jag tror det ska vara ganska okej här. Jag har finjusterat lite här i så den ska få precis vad den behöver. Och se här om den hinner till. Ja, den får precis vad den behöver. Och allt det går till modular frames. Sen så har vi nästa våning. Lite tommare här uppe. Behövdes inte så mycket för detta. Vad fan var detta? Rotors här, ja. Slängde upp en till här. Nej, det gjorde jag inte. Okej, så andra våningen är inte riktigt fixad. Men första och tredje är fixad. Så här gör vi inte många, 4 minuter. Och här uppe har jag fixat lite, så jag slängde upp en till assembler här. Så den ska också ha exakt vad den behöver för det. Men jag vet inte om det är värt att lägga det på reinforced plates egentligen. För så som det är nu med detta så en sån miner, vad den minar för järn och sånt, det går neråt. Om jag inte skickar över lite extra järn från en annan. Och det är denna. Är det denna? Nej. Det är nedersta våningen, där är det mest. Där går den back lite. Så andra våningen har jag fortfarande att fixa till. Sen så såg jag att det var någonstans, det var också ganska så jäkla snett. Alltså, eller ont om plats på sidan. Här borta var det var också här nere. Detta måste jag trycka ihop lite eller flytta den dit. Och fram. Eller där åt sidan. Nej, får vi se. Det får ta någon annan gång. Så lägger det till där. Får se om jag ändrar det sen. Om man bara liksom köttar på med plates på ett ställe. Köttar på med skruv på ett ställe. Och rods och sånt. Och sen skickar iväg det till annat. Eller om jag håller det så här. Men bara lite smått tillfälligt i alla fall. Får man då se hur mycket man behöver sen. Tills vi får låsa upp lite nya miners och sånt där skit. Men nu ska jag fokusera på att försöka låsa upp lite milestones. Jag skulle ju hit bort för det. Oh my god. Det som vi har kvar här på tier 4. Tror jag det. Borde inte vara några problem att fixa fram. Så detta ska vara allt. De där och de där. Kult. Milestone reached. R&D inflated your pocket dimension, added an additional hand equipment slot, and have provided an improved Xeno Zapper with increased strength and range. Okej, ska vi se här. Det är den enda vi låst upp. Passa på att göra den med. Och förbereda för nästa hypertube. Sen så är det låst. Sen så måste vi göra lite annat. Sen en sak som jag verkligen hoppas att man kan göra sen. Kanske med, vad heter de?
Smart splitters, eller vad heter de? Så att detta är fullt. Så att man kan dra det så att den fyller där först. När den är full så går den någon annanstans, så kan man ju samla allting i den här sink. Fan heter den? Awesome sinken. För jag tror inte det finns något sätt man kan göra det utan att ha en smart splitter eller någonting. Och jag hoppas att det är något sånt man kan göra där också. För det hade varit ganska så smidigt. Istället för att det fyller på och blir överfullt, så kan det lika gärna åka iväg någon annanstans. Så jag hoppas att man kan göra något sånt sen. Så vi gör en till sån. Och så gör vi en sån. Är det denna som ser ut som ett svärd, eller finns det en till? Denna ser ut som ett svärd. Men jag vet inte om det finns ännu en till efter det. Inte jävla aning faktiskt. Har vi ingen tom hand? Eller? Har vi inte det? Jo, för att man kan inte välja tom hand. Kan man inte holstra vapen på något sätt? Nej. Okej. Varför står det inte... Varför står det hur lång tid det tar innan den kommer tillbaks? Eller är den färdig? Det kanske den är. Har vi dem? Har vi dem? Har vi dem? Milestone reached. Fixit Incorporated has processed and incorporated frequent pioneer requests for pipe-based personal transport. Mm-hmm. Introducing Hypertubes, safe, aesthetic, adaptable, fun. Enjoy a view of your hard work as you soar through incredibly tight turns. Build them today. Note, Fixit Incorporated is not responsible for any harm caused by irresponsible use of this product. Kult. Kommer antagligen ta ganska lång tid innan jag använder det, om jag nu kommer göra det. Okej, det var det. Allting är färdigt. Nu har vi Space Elevator-saken. Ska vi ta en titt på vad vi behöver göra där. Och det är ingenting man kan tracka, och man kan inte lägga till i att göra-listan heller. Men detta borde vi kunna... Ja just det, vad fan är det ens? Stator. Ja, men detta borde vi kunna fixa ganska lätt. Det är 500, 500 och 100. Okej. Ska jag fixa ihop det? Spännande att se vad nästa tier är. Jag vet inte när de ändrade hur de... vilka items som behövdes i Space Elevator. Jag kommer inte ihåg om detta var samma som behövdes i Update 3. Eller om de har ändrat det efter det med. Och samma, de har väl ändrat upp en del i vad som finns i alla sådana tiers och sånt. Tror jag, va? Det ligger till här egentligen. Ganska bra, ja. Så som ligger till där, så känns det som att man nästan hade kunnat släppa eller sätta upp en separat för sådana encased steel beams, eller vad fan heter det. Ja just det, så var det med. De sakerna var ju sånt man inte kunde crafta själv, utan man var tvungen att göra det i en assembler och sånt. Jag ser här. Slängt upp något litet här i alla fall, så man kan dumpa i saker så att det går. Vad var det behövde? Den och beams. Ja, kult på den hålla på där. Så nu ska jag säga, jag ska sista till Space Elevator-saken där. Och så behöver vi lite mer beams. Steel beams. Ja. Jag gjorde av med allting, men denna kan vi söka med nu. 3 minuter tar den, ett equipment slot. Och sen får vi 6 inventory slots där. För bara lite till sådana steel beams. Men det kanske blir lagom.
Så ska vi se om vi kan göra färdigt den här Space Elevatorn nu. För jag hade dumpat allting. För jag hade så jäkla mycket. Så jag dumpade allting här. Jag gjorde om lite. Så den här... Allt sånt här som blir över och sånt skit. Jag tänkte jag slänger i det här så får man lite sånt. Poäng och tickets och sånt där skit. Jag hade så jäkla mycket. Så jag tog allting och dumpade det där. Eller först tog jag hälften och sen lite till och sånt där. Men den gör mycket, mycket saktare än vad jag trodde. Så nu ligger jag efter med det istället. Bra jobbat. Ska se, men nu ska vi kunna göra så här. Nice. Hoppas vi låser upp något nice nu. Jag vill ju gärna ha nya miners och sånt, men... Då kommer man ju behöva bygga om en massa. Hej då! GLHF där uppe med vad nu ska göra. Lämna av skit och sånt. Ja, jättebra. Okej, okay, ska vi se. Nu borde vi ha tier 5. Oh, tier 5 och 6. Okej. Okay. Och där låser man upp. Ja, det är phase 3. Okej. Okay. Ska vi se här. Oil. Okej. Okay. Väl, vi har antagit att man kan använda det till allting. Inte bara olja. Det är väl så man kan styra hur mycket vatten den ska släppa igenom. Och så kan man begränsa för håll. Jag tror man kan göra det med en pump också. Men ändå, ja. Plastic, rubber. Där har vi circuit board. Okej, det behövde vi för, vad är detta? Är det någonting man kan crafta? Eller är det bara sånt man får när man gör saker med olja? Oil extractor, det är ingen ny miner där. Okej. Det behövde man inte någonting. Och så här har vi... Wow! Är den bättre än en sån jävla traktor vi har nu eller? Computer, det är nog ingenting vi behöver nu. Det är nog ingenting vi behöver just nu. Ingenting behöver just nu. Packager, ja just det, så man kan packa vatten. Jag antar att man kan säkert packa olja och sånt skit också. Större fluid buffer, okej. Okay. Liquid biofuel. Kan vi... Betyder det att vi kan göra liquid biofuel nu? Eller? Det var inte där, inte där, inte där. En gasmask. Ja, just det! Den hade varit någonting att satsa på. För då kan man vara i sån jävla gasområden, tror jag va? Vi får läsa lite. Ja. Så jag vet inte om... Fan, behövde man den? Finns sådana här radioaktiva områden också. Jag vet faktiskt inte. Jag har sett när någon har sprungit och fjompat runt ibland sånt. En hazmat suit finns i alla fall. Men jag vet inte om man behöver gasmasken till det. Man kan springa runt i gasiga områden och bygga och sånt lugnt och säkert. Ja, mycket bra. Och inventory slots. Ooh, fuel generator, okej. Okay. Står inte hur mycket den... jag kan inte markera den eller någonting. Nya bells. Vänta nu. Caterium ore, kan vi inte scanna det nu? Nej, det kan vi. Men varför är den uppdaterad? Vad menas? Hallå? Jag kan ju redan det. Okej, okay, skitsamma. Oh, ett jetpek. Okej, okay, tåg. Pipeline. Nya pipes. Nice, nice, nice. Behöver... jag vet inte vad vi ska välja här. Det kan ju vara så att man behöver liksom... olja och sånt för det, eller? Inga recept eller någonting. Okej. Okay. Okej. Okay.
För jag antar att vi behöver kunna göra rubber och eller plastic. Vi får börja med denna, antar jag. Kör på den. Så där då, det var den. Och så har vi... Ja, där uppe är den. Coolt. Oil, oil, oil. Milestone reached. Uh-huh. Oil acquisition and refining unlocked. Uh-huh. Oil-based products can now be made. The byproducts of oil refinement can be used after further processing, as seen in the refinery. Caution. This is a reminder to minimize the chance of expiration during out-of-base activities. Okej. Låste du upp något annat där nu eller? Inga slots eller någonting. Fuel. Jaha, man använder det till en getpek. Getpek, är det någonting som är svårt? Då måste vi börja med olja och sånt. Just det, ska jag säga, innan vi gör det här. Vi låste upp denna med. Ja. Hej, jag har en del inventory space nu. Ju mer desto bättre. Det är allt kan göra just nu. Den hade vi ju fler låst upp nu, ja. Och så behöver vi plast. Där behöver vi rubber, antagligen. Ska vi se här. Crude oil. Då får man rubber och heavy oil residue. Kan man se vad man kan göra med det? Finns det inget sätt att se vad man kan ha alla saker till? Det är någonting de borde lägga till. För det tyckte jag var bekvämt i typ moddad Minecraft, att liksom skiftklickar man eller vad fan det nu var på det, så ser man allting man kan ha den saken till. Men man kanske inte kan ha det till någonting, men det borde ändå funka som fabric. Kan inte se allting jag kan göra med fabric. Det hade varit ganska nice. Jävla mycket inbox. Det blir bra. Ja, det är lite synd att man inte kan göra så. Det hade underlättat. För det är oil residue-saken. Det är en biprodukt. Jag vet inte om man kan slänga in den i en sån här awesome sink eller någonting. Kanske ska... leta efter... olja. Jag ska kolla så jag har så att jag kan bygga en pump och sånt här skit. Så ska vi ut och leta efter det lite. Där är en packer. Okej, okay, så man behöver en sån för att packa det då. Okej. Så... om vi börjar fixa med att pumpa olja och sånt nu, så kan vi inte göra någonting med det. Om vi inte gör allting där borta. Kanske. I så fall. Vi har ju en sån. Vi kan göra en sån. Refiner också. Ja, men vi testar. Vi söker efter olja. Se om det är någonting i närheten. Jävla högt det blev. Fuck. Inte jättelovande. Inte alls jättelovande. What the fuck. Nu typ 2000 meter bort. Minst. Eller? Wow. Okej. 2, 3. Okej. Kan vi se det på kartan var det är någonstans eller? Där har vi. Och där har vi. Frågan är vilken som är lättast. Jag har i och för sig två där borta. Men då kanske det inte är lika lätt. Så om vi sticker dit. Då lyder frågan, ska vi ha bilen med oss? Eller ska vi ta och gå?
fan gjorde du av den? Här är den. Här är den. Där var den med två. Där borta var den med en. Antar jag. Ja. Ja, sticker dit, se om det skiter sig eller inte. Okej, okay, detta borde välja. Normal. Och pure. Nice. Och ska vi säga, då har vi en oil extractor. Fast jag har ingen power, tänkte jag på nu. Då har vi den. Ska vi se vad den gör. Den pumpar olja. Ja. Och så har vi en refinery till det. Om vi sätter den typ. Ah. Börja mer än en sak. Men vi kör så. Vi slänger ut en fuck. Har jag något järn på mig? Finns det något järn här i närheten? Ska vi testa. Okej, okay, det sker så behöver iron rod och plate för det. Kai. Jag tror inte vi hade kunnat göra så mycket med det. Fan, vi hade ju ändå kunnat göra rubber och sånt. Skitsamma. Jag ska försöka ta mig hem så får vi se hur det blir. Antingen så bygger jag bara där borta så länge och försöker få lite annat automatiskt. Men det var ju ganska bra väg här. Skit alltså, för jag hade velat dra powern så man hittar en bra väg tillbaks här, för det var någon eller några sådana ramper jag hittade som inte var lätta att hitta. Ja, skitsamma. Det är så jävla bökigt att ta sig dit, så jag kanske ska bara åka och kolla sväng där borta. Se om det kanske är lite lättare att ta sig dit och mindre jävligt. Ja, det var ganska mycket lättare att ta sig hit, ja. Och så har vi tre stycken ganska så nära. Vi har denna, så har vi en kanske där uppe. Så har vi en typ där borta någonstans. Så att det är... Där. Så det kan nog vara värt att flytta hit allting istället. Kanske. Men jag ska i alla fall se till att fixa hit lite power som på vägen tillbaks. Okej, okay, då ska vi se här. Är detta normal? Den andra var ju i och för sig pure där borta. Kan vara därför det är lite jobbigare att ta sig dit och så. Om det nu inte är så att det bara är bättre olja där borta för biom och bla bla bla. Skitsamma. Nu ska vi se här. Vi slänger ut en sån. Vad fan ska vi ha allting då? Jag har inte jättemycket plats här, men det kanske räcker. Slänger ut den, tar väck den lite så länge. Så slänger ut en refinery och sånt. Ska vi se här. Men ja, där, då har vi två inputs. Okej, okay. Inte assembler. Vi ska ha logistics och så lite pipes. Okej, okay, ska jag säga. Vad behöver du för... Okej. Så man gör det direkt här. Man gör ingenting med oljan först. Polymer resin har vi där. Jag vet inte vad det är för något. Det är ingenting vi kan göra. Gör vi rubber så får vi inte något sånt. Polymer resin... Plast kan vi göra i alla fall. Vi bara testa dra lite ström dit. Detta är första gången jag gör någonting med olja. Så du pumpar crude oil, ja. Och du får crude oil. Polymer resin. Det är någonting vi kan söka efter.
Ja, det är det. Vad är det? Jaha, into... Okej. Så om man gör fuel så får man det. Fast fuel har vi låst upp det. Crude oil. Så får man fuel och det. Refinery, okej. Okej. Så om vi sätter... Kan vi sätta det på fuel? Nej, stopp! Inga sådana dometer. Okej, för vi kan göra fuel så vi bara får fuel. Men vi kan också göra fuel så vi får det. Då behöver den 60 crude oil. Ja, jag ska slänga ihop någonting här snabbt och se om jag kan fixa ihop något. Jag har åkt förbi ett vrak några gånger. Jag fick en hard drive. Jag tror man kan... Data on the hard drive has been salvaged and can be repurposed to unlock an alternate recipe. Salvaging more hard drives will provide additional alternate recipes. Okej, jag vet inte om man kan, om det finns någon chans att man kan låsa upp väldigt bra saker där, eller om det bara är nej. Men varför inte? Jag har låst förbi den ganska många gånger. Man behövde ingenting för att öppna den. Det var bara att öppna. Det var ju bekvämt. Okej, det enda vi kan låsa upp just nu är denna. Allt annat. Oj. Allt annat här kräver rubber också. Och det är samma här. Rubber, plastic, rubber. Antagligen plastic eller rubber till den. Plastic rubber, okej. Men här har vi packager och sånt också, så det kan ju vara liksom bäst att köra på den. Så vi slänger ju vad vi har här. 3000 sådana, okej. Ska jag fixa fram resten. Kai, byggt till något litet sån här testsak. Jag begrepp mig inte på numren riktigt. Ta bort allt sånt här. Jag behöver lite rubber för att göra en packager, så jag måste dra igång detta ett tag innan jag kan göra det. Och så har vi en autosave här. För jag har två stycken som är plast, och det är bara plast. Så får vi heavy oil residue och plastic. En plastic går och gör empty canisters. Där får vi en del. Men jag vet fortfarande inte om det räcker till all olja vi får. För jag har en sån som gör fuel. Den behöver 60 minuter. Vi kanske bara kan klocka ner detta. För där har vi 10 och 3, 20. Okej, då var det 30. Det var innan det var också 30 då. Och så la jag till lite själv. Så blev det fel. Mycket bra. Men det borde ju gå. Och sen så har vi två stycken som är plastic. En går till plastic i empty canisters. En gör bara plastic och skickar dit. Och en gör rubber och skickar dit. Och så då all fuel samlas där. Och det är inte 300 fuel i minuten i alla fall. Så det enda jag är lite osäker på här nu, det kan vi göra en pump om det skulle behövas. Vi kan göra en pump om det ska behövas. För en sån här är 8 gånger 4 meter. Och det måste vara att den är 4 meter hög. 8. Det är 9 kanske. Denna ska kunna pumpa upp 10, va? Står det inte någonting med headlift och sånt här skit? Eller jag för mig att jag har sett det någonstans. Ja, men denna vi behöver göra nu, det är allting ska vara inställt. Det ska bara vara till att koppla in lite power någonstans. Den där behöver ju inte. Så vi tar den och kopplar dit om vi nu ska ta bort skit. Så
Den börjar pumpa olja. Bara se hur flowraten är här uppe så att den orkar med allting. Om jag kan komma upp. Kan ju vara så att vi får sätta en pump ändå kanske. Så nästa så borde den bli... Okej. Flow rate 120 någonting. 150, 130, bla bla bla. Den har fortfarande en liten bubbla. Det kanske bara blir så. Kan jag bara se vad som händer om jag sätter på en pump. Flow raten här är... maxar nästan på 160. Okej. Okay. Det hjälpte nog lite. Kai. Den gör plast. Den gör plast. Och då gör gummi. Vilket var det behövde för en packager nu då? Behöver 10. Nice. Så hur är det med våran power nu egentligen efter detta? Okej, så om vi hade haft allting igång så antar jag att vi hade varit på 841. Ja. Okej. Okej, den håller ju sig tom i alla fall. Med fuelen. Hur är det med er här då? Du är tom. Du är tom. Okej. Det... okej. Det var nog absolut inte så farligt som jag trodde det skulle vara. Okej, nice. Då får vi ju lite poäng där och sånt. För så som det är just nu så vill jag bara ha plastik och rubber där. Och detta borde ju hålla sig. För vi kan inte ha, vi har inga sådana. Fuel generator och sånt. Men power måste vi fixa med väldigt, väldigt snart. Okej, men detta känns väl bra. Något litet så länge och då som vanligt så får vi ju tyvärr springa hit och hämta skiten när vi väl behöver. Men jag ska AFK'a här ett tag och ta med mig några hundra tillbaks i alla fall. För jag kommer nog behöva en hel del. Men det märkte jag där borta med, för jag hade ju slut på sådana steel beams och pipes och sådär. Men bara man håller på lite grann och bygger någonting så... buffrade upp där ganska så okej ändå. Så jag är ganska många hundra nu så att säga. Ja. Kai, kult. Så blev denna färdig också. Hårdissaken. Charcoal. Ja, ah, ska vi göra coal of wood nu. Men det är ingenting man kan harvesta automatiskt. Så det är... ah, okej, man får välja här. Antar att vi tar den. För det känns... kanske som att det är någonting vi kommer behöva använda sen. Fast är det bara istället för rå koppar så använder man en sån. Jag vet inte om det är ganska skitsamma detta känns det som. Men vi talar den semi avancerad ut. Kör på. Coolt. Inga hard drives. Ja, då ska vi se. Där har vi det. Behöver vi motorer för den. Då behöver vi cloth fabric menar jag. Nej, vi fick upp ganska mycket ändå. Detta kan vara... gasmasken är också ganska så bra men det är ingenting vi behöver nu. Finns någonting som man känner att fan detta skulle vi behöva. Vi behöver 50 fuel. Okej. Ska man sätta upp
ett storage där borta också då kanske. Vi gör så i alla fall och så tar vi lägger in det vi har. Fan det, skruv. Det var fuel, ja. Då ska jag sticka bort dit och fixa en container som tar hälften av allt fuel. Så. Jetpack. R&D inflated your pocket dimension and has provided a jetpack which operates on oil-based fuel for increased navigational capabilities as well as odds of survival. Circuit board. Okej. Okay. Jag tror vi kan nog fixa den. För nu är det sånt här läge med. Jag är väldigt väldigt vilsen med hur mycket detta har blivit och sådär. Så detta kanske är det sista vi gör här nu. Och prova på den lite. Får vi se hur det går. Så ska vi se. Det är spännande, spännande, spännande. Undrar om den tar någon speciell fuel eller om man kan använda allting till den. Kul, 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 kul. Okej, där går den på vanlig fuel. Men om jag inte vill det. Finns det inget sätt att byta vad den ska använda för något? Oh, den måste ha fuel. Okej. För det händer ingenting om jag unequippar den och equippar den. Nej, den måste ha fuel. Okej. Men, nice. Okej, så man kan bara flyga det. Och sen måste man landa. För att den ska typ ladda om. Oh fuck. Det var så farligt. Okej. Coolt! Ej, vi kan flyga pojkar. Nice. As nice! Behöver man inte oroa sig för att ramla och dö heller. Bara tänka på det med att den inte... Att man måste vara på marken under hela tiden ladda upp. Om jag så hoppar. Okej. Konstigt att den inte bara använder det, kanske lite för obalanserat då om den... ...laddar när man är uppe i luften eller något. Man kanske tänker som att man ska kunna komma åt allting utan vissa saker eller något. Så att inte allt annat blir oanvändbart. Hade man bara kunnat flyga upp där egentligen så hade det varit onödigt att ha sådana. Hypertubes och sånt här skit egentligen och stegar och allt sånt där. Fast det är early game så ja visst. Men stegen låste upp någon gång. Ja just det. Okej, ska jag säga. Jag ska i alla fall bara kötta på och låsa upp skit. Så säger vi alltså för denna gången så ska jag låsa upp så mycket som möjligt. Så blir det antagligen till att... Bygga lite, måste utöka coal power plants sak skiten där borta. Tills vi får ordentligt med fuel eller har låst upp fuel power plants och sånt där bla bla bla. Okej, men vi säger kanske så för denna gången. Det märker jag sen. Men ni får tack för att ni har tittat och ha det gött tills nästa gång så syns vi då. Adjö!